Tjingeling och välkommen till måndag vecka 2 i vägen mot Valencia. Jag ut på en morgonlunk i morse, 13 kilometer. Och nu under dagen så har jag begett mig upp till bykärn för att fylla frysen. Men det har inte gått så värst bra. Jag fick en på första kastet. Då var brusgubben uppe här. Och när han var på väg därifrån så gjorde han det förbjudna och önskade mig lycka till. It was at this moment he knew. He fucked up. Och sen dess har jag haft ett napp till som jag bommade. Och sen har det inte varit ett enda liv på flötet. Ska jag snart bege mig hem för the afternoon lunk. A little later. Just nu ser jag ute på the afternoon lunk. Uppe vid Långåsen och längs Brurskogsleden. Benen känns lagom slitna efter första veckan. Så att det känns bra. The next day. Tisdag igen. Dubbeltröskel på G. Ut och värma upp nu. Idag var en sån här dag som jag inte hade ett dugg lust att gå upp ur sängen. Här var jag ute och springa. Morgontröskel. I don't wanna work. I just wanna bang on this mug all day. Did you ask me here for any specific reason? Det är bara att bita i det sura äpplet. Får det gjort så kan man vara nöjd efteråt. 1 hour later. Så där, det gick bättre än förväntat. Det är som vanligt att man fruktar som tusan de här tröskelpassen innan. Men sen när man väl har gjort dem så då är det inte alls så farligt. Sen är det skönt. När det är klart så kan man givetvis säga så. I princip vindstilla på byn idag så att det var extremt skönt. Kulet men ändå gött att springa tröskel i 7-8 grader eller någonting sånt. Perfekt löparväder. 6 hours later. Är vi uppvärmda och klara och tillbaka på asfaltsverksrakan för eftermiddagströskel. 12 gånger 1000 är tanken att få till den här veckan och ta det lite mer piano än förra veckan. Fick en fråga här vad jag kör för farter på trösklarna. Morgontröskeln går ju lite lugnare än eftermiddagströskeln. Jag har väl hållit på och mätt en hel del laktat och så förut. Det var ganska länge sedan jag mätte. Mycket för att jag inte vill bli slav under utrustning och så. Jag har väl aldrig riktigt bestämt vad jag ska gå ut i för fart på intervallerna. Utan mer att jag känner vad jag har för dagsform. Det är också charmen med att springa här på asfaltsverksrakan är att GPSen bortåt har blivit sämre och sämre för varje år. Första 700 metrarna så visar den helt fel. När du har sprungit en 500 meter i 3 minuters fart så visar klockan att du har sprungit i 3.30 fart. Så man ser sista 200-300 metrarna. Om man har varit en idiot eller om man har varit smart, då är det ett bra sätt att lära känna vilken fart du springer i. Sen får vi hoppas att de inte är ute och slår några diken idag. Men nu tror jag att de är klara, så nu tror jag att mina grejer ska klara sig fridfullt. A little later. Färdig. Om förra veckans 3x5 var det jävligast gjort på länge, var nog faktiskt det här det bästa gjort på länge. Skulle ju hålla igen lite för att jag skulle fixa 12. Men det var så jäkla bra ben så att jag kunde flyta på ganska lätt i 3 och strax under 3. Så att det här var skönt att få det här in i banken. Lite självförtroende höjande att kunna springa 3 fart så pass billigt. Några sekunder in i vilan så kände jag mig nästan att jag var redo på att sticka iväg på en ny. Så att det var extremt skönt. The next day. Onsdag. Jag är ute på the afternoon lunk, dubbellunk idag. Det känns väldigt bra och återhämtade ifrån gårdagens 2 tröskelpass som var väldigt lyckade. Ett ännu bättre tecken att kroppen har återhämtat sig till idag. Är man redo för att köra på med en ny kula imorgon. Det som är lite farligt är att det är när det går som bäst som man kan göra mest misstag och att det lurar något djävulskap bakom knuten. The following day. Torsdag, dubbeltröskel igen. 6 gånger 2 kilometer, 20 minuters uppvärmning, hopp och lek, 10 minuters nerjogg. Det håller i sig med bra pass. Kände direkt på uppvärmningen att jag var riktigt jäkla pigg i benen, så att det här har varit då ett bra tröskelpass. Det är skönt när benen känns så pass pigga. Jag tror i alla fall att jag inte springer för fort för det känns
väldigt billigt och sen att jag återhämtar mig så pass snabbt. Men det beror ju också på att jag har tränat riktigt bra hela det här året. Så har jag en riktigt bra grund. Det känns jäkligt lovande. Så länge man inte är korkad och hittar på något dumt. Jäkligt skönt när man kan flyta i 3.04 fart. Sen ska jag väl inte säga att jag får det gratis. För det är ju sista 2 intervallerna. Får man väl kämpa lite för att hålla upp farten. Men det är ändå inte dödskänsla. Så nu är det bara att ladda på inför eftermiddagens pass. Jag var lite osäker om jag skulle köra 3x5. När kroppen känns så här bra så tror jag att 3x5 ska funka fint. 6.5 hours later. Så färdig med 3x5. Det var lika jobbigt som förra veckan. Riktigt slitsamt att avsluta veckans dubbeltröskeldagar med det här passet. Men jag tror att det är extremt bra inför en mara. För det blir lite samma känsla. Fast de andra passen har gått så rätt så har de gått fort. Och givetvis ganska slitna ben. Men jag tror att det är superduper inför maran. Och få springa med väldigt slitna ben på slutet. Sen är man som vanligt korkad och springer första hälften i medvind. Och springer andra hälften i motvind. Men nu är det skönt. Nu är det flera dagar tills man ska köra tröskel igen. Så man får försöka återhämta sig så gott det går. The next morning. Fredag och en enkel lunk. Lite återhämtning i den här sargade kroppen. Lite pirrig baksida lår nu när jag springer. Känns, men ändå inte överdrivet mycket. Men fullt tillräckligt. Så det är bara att jogga på. Jogging. I believe it's jogging or yogging. It might be a soft J. I'm not sure, but apparently you just run for an extended period of time. It's supposed to be wild. Så kommer kroppen bli lite bättre efteråt och imorgon så kommer det troligtvis kännas bra igen förhoppningsvis efter en lugn dag. The next day. Det är så wild and crazy så att jag springer långpass idag på en lördag. Eftersom vi börjar jaga älg imorgon så var jag osäker om jag skulle hinna med någon långpass imorgon. Så då får det bli långpanna idag istället. Det här är väl ett litet tricks. Jag ska springa 4 mil. Jag springer 2 mil hemifrån och så vänder jag. Då kan jag inte fuska. Så nu är jag 2 mil hemifrån. Så jag har tagit mig till Älvforsen och sen bort mot Vakerskogen. Ska vända nu och ha 2 mil på klockan. I'm pretty tired. Think I'll go home now. Jag ska ha 4 mil om jag kommer hem. Så vi syns på farstukvisten. Tillbaks på farstukvisten. 4 mil vart ganska progressivt på hemvägen. Samma känsla fast det gick fortare. Fastän det blåste emot hemåt. Eller mest i och in men mer mot än med. Hybrisveckan fortsätter med bra kropp och bra ben. Vi får se imorgon vad jag lyckas få till. Lite beroende på hur lång jakt blir och så. Och det blir troligtvis bara ett enkelpass. Jag har samling så pass tidigt på morgonen så jag varken hinner eller orkar gå upp så pass tidigt för att springa ett morgonpass innan. Så att eventuellt så kanske det blir cirkus 20 på eftermiddagen istället. The next day. Söndag afternoon, semi-lång lunk. Moments later. Tillbaka till pojkrummet igen. En till vecka avklarad mot Valencia Marathon. Den här veckan har gått riktigt bra med mycket fina pass som stärker självförtroendet. Jag har ju pusslat ihop ifrån den norska modellen med dubbeltröskel. Där mina dagar ser ut ungefär i samma intervall mot de norska, fast lite mer maratonspecificerat. Jag har hittat det här sättet som funkar för mig med en veckorytm där jag har pusslat ihop det. Där jag hinner få återhämtning mellan alla dubbeltröskeldagar. Vilket är viktigt för att det ska kunna flyta på och man ska hålla sig sjuk och skadefri. Så att man bara kan fokusera på att få in träningen. Och sen att andra saker kommer utöver det. Så fort det händer någonting på en vecka så måste du flytta på en dag. Och då blir en annan dag lidande. Då blir det lite stress i träningen. Så att det bästa är veckor där det händer ingenting och att träningen får komma först. Så nästa vecka blir väl lite speciell med
älgjakt. Sen är det väl annorlunda i år. Normalt sett så jagar vi måndag till fredag. Men i år så har vi så pass lite tilldelning så därför börjar vi jaga söndag. Så det som är negativt för frysen och för magen men positivt för träningen är väl kanske att jakten inte kommer hålla på till fredagen utan att vi kommer bli klara tidigare. Inte sagt att det blir mer än ett par dagars jakt eller hur det blir innan vi har skjutit slut på tilldelningen som vi har på älgar. Och träningen kommer ju bli bättre av det så man får se det positiva i det. Jag ska ta och skumma igenom veckan som har varit lite snabbt på alla träningspass. Så 198,61 kilometer, 13 timmar och 22 minuter och 928 höjdmeter har det kutats den här veckan. Tillbaks till måndag. Så 13 plus 12 kilometer lunk på måndag. Dubbeltröskel med 6 gånger 2 kilometer morgon tisdag och 12 gånger 1 kilometer eftermiddag. Onsdag så var det dubbellunk på 10 plus 10 och tröskel på torsdag 6 gånger 2 kilometer och 3 gånger 5 kilometer på eftermiddagen. Och fredag 11 kilometer lunk. Och lördag långpass på 4 mil och idag en semi-lång lunk. Och sen stort tack till alla som har hört av sig och tycker att det är kul att jag har startat lilla videodagboken. Kul att det uppskattas och jag hoppas att folk kan inspireras och motiveras av det så ska vi försöka sy ihop nästa veckas vlogg också så att sen får ni väl prenumerera på kanalen och gilla den här videon. Följa mig på Instagram och Strava om ni känner för det. Annars så syns vi här nästa vecka. Fridens liljor.